Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Emil, jaha, det här blev en rätt trevlig kväll i Bern Arena. Ja, riktigt roligt. Grymt tryck och skön seger. Tajt och tufft kändes där ute med att hitta en väg att vinna, vända runt på matchen. Hur skulle du summera? Ja, men någonstans tycker jag att vi verkligen orkar hålla i hela matchen idag. De får i första efter två jämna perioder ganska tidigt i tredje och vi orkar liksom bryta tillbaka det och tycker vi laginsatsen är riktigt bra idag. Andra matchen den här veckan, vi vänder underläge till seger. Berätta om den styrkan, Emil. Ja, men det är väl någonstans skönt att ha den tron i laget och veta att vi orkar tredje perioden och vända runt matcher. Så att det kommer vara en jämn säsong, så att det är någonting skönt att ha i ryggen. Hattrick i ett derby mot Färjestad, när gjorde du tre mål senast? Det måste vara kanske mitt första år i SHL, så är det 5-6 år sedan. Så att, det var jäkligt kul. Skönt, mycket fina passningar av grabbarna idag, så att bara raka i dem. Lite olika typer av mål också. Berätta om målen, Emil. Ja, den första driver jag egentligen på mot mål och när Kive får pucken och lägger en jättefin pass. Så det är väl tombur. Andra powerplay får av Leo ett fint pass och skjuter ett bra skott. Och tredje tror jag skrek med häst på viken, så att, men han hade koll och var riktigt schysst och ge med den. Lapp på luckan, slutsåld till sista stol. Hur var det att spela ikväll? Det är grymt. Så här vill man ha varje kväll, så att man njuter. Bra volym. Hur kommer du fira de här tre poängen ikväll? Det blir väl upp och köra Tonys överkroppsprogram tror jag och kanske ta en läsk ikväll. Härligt, Emil. Grattis till hattricket, tre poäng och njut av en härlig torsdag. Tack så mycket.